Kan okay, nej, vara fan. Nej, nej, nej. Ja, kan jag vara. Vi vill dela på mig. Åh, så fin tårta. Får man någonting? Alltså man får inte så att köra vägen med sig jävla. Lägg med tändstick. Du kommer fänga. Va? Nej, ja. Dödals, Therese. Fan, jag vill inte som dig. Snabbare! Han har ont i hjärnan alltså. Fäller på Tinder just. Så jag tar med dig när jag är hem och ställer på röken. Hitta till Birgit och ta med. Han är där och tar dig som misslyckas. Ska vi sjunga på honom med? Tidstora! Vi gratulerar lilla Lukas idag. Med blommor och blad, vi firar hans dag. Ja, vi gratulerar lilla Lukas idag. Man lever, hipp hipp, hurra, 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 hurra. Jag tänkte att jag ska få första biten. Ja. Nu tar jag snabbt, jag är hungrig. Fan, jag blir lätt.